Det var väl Johannes Hål som hade svart gillar. De slogs ihop med några föreningar. Men jag gick dem ifrån den där svart. Kommer inte de? Det på. Oj. Det är klart, ska det vara någon som gör det där målet så... Aj, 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 aj. Oj, oj, oj. Stå, stå, stå! Kolla femma! Bra där, bra! Bra, bra, bra! Bra, bra! Ja, hörna, bra! Ja, så. Bra ni är spelar nu. Ja. Jävla Jansson. Det kan bli jättekul. Det här är lugnt. Vi ser bara så där ut. Det är bra. Nu då? Det är bra Martin, det är bra. Bra Hampus. Bra Hampus. Oj, oj, oj. Skjuter han nu? Ja! Skjuter han nu? Armens lilla namn plockade upp. Ja, den var snygg faktiskt. Oj, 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 oj. Herregud. Jajamensan. Grattis då.